Okej, nu har jag förberett en skiva, Ulf Lundell, som jag ska sätta på, och då har det varit lite spännande. Nämligen så att den går inte att få in. Och det finns ingen skiva där i. Jag kan trycka på eject. Så. Finns ingen skiva där. Men den vägrar ta emot skivan. Ja, hur mycket jag än trycker. Så. Ja. Sen har jag lyckats pressa in den. Den suger ut in skivan. Så det här är faktiskt ett nytt fel. Det har jag inte varit med om förr. Men den tar inte emot skivan. Jag vet inte hur jag ska kunna visa att det faktiskt är så. Men så är det. Den suger in den i vanliga fall. Här. Men nu tar den inte emot den alls. Ja, den spottar ut den faktiskt. Men det finns ingen skiva där inne. Jag kan trycka hur många gånger som helst. Här står det sätt in. Skiva påstår den. Eller det säger den ju alltid såklart. Men händer ingenting med trycken. Och återigen. Går inte att stoppa i skivan. Däremot så spottar den ut. Om jag trycker med tummen där. Trycker hur mycket som helst. Händer ingenting. Jag kan prova att vinkla, men... Så, spännande. Jag får prova att starta om och se om det gör att det blir bättre. Så, nu har den stängt av. Nu kommer förmodligen att starta snabbare. Det brukar vara så. Startar jag nu. Så, 26-30 sekunder ungefär. Spännande. Så provar vi igen att stoppa i skivan. Så. Lätt som en plätt. Det här är alltså återigen en maskin som just är tillbaka från rep efter långtidstest. Och den funkar ju väldigt stabilt. Inte.